Tjenare, Joakim Kjövrestad här med en demo på hur man installerar Active Directory som är användarkatalogen i Windows Server 2012 R2. För att komma till guiden där man lägger till roller och features då som Active Directory är, så trycker man på Manage högst upp till höger i serverhanteraren och så får man sen Add Roles and Features Wizard då, så kommer man in i den här guiden. Först har vi lite information och där trycker vi nästa bara. Sen så kommer ytterligare en ruta där vi bara kan trycka nästa nu, och sen så kommer vi till en ruta där vi får välja vilken server. Nu har vi ju bara en, så vi trycker nästa och går vidare. Här har vi en lista över alla roller vi kan använda, och den vi vill ha, det är ju Active Directory Domain Services. Vi kryssar i den och då får vi en fråga om ifall vi vill installera lite extra saker som behövs för Active Directory Domain Services då, och då trycker vi bara att vi accepterar det och trycker nästa. Sen så får vi lite information, och det är egentligen så pass enkelt att det bara är att gå igenom den här guiden. Det jag vill att ni ska veta, det är att under installationen kommer vi även installera en DNS-server då. Det är ingenting vi direkt behöver bry oss om. När vi kommer till den här rutan då, för själva installationen, så trycker vi install. Jag snabbspolar förbi den och Active Directory är installerat. När det är klart så behöver vi göra lite efterarbete, och det indikeras genom den där gula fyrkanten. Så vi trycker på den och sen så trycker vi på Promote this computer to a domain controller. En domain controller, det är ju den som bestämmer, om man säger, i en domän. En domän består utav, eller en domän måste vara en del av en skog, och nu har vi ju ingen, så vi väljer att skapa en ny. Och root domain name i detta fallet är d09joaka.local. Ni kan ju välja ert användarnamn på högskolan.local. Nästa är att vi ska välja forest och domain functional level. Och functional level är egentligen en grej för bakåtkompatibilitet. Så om vi har äldre servrar i våran miljö, så måste vi välja en bakåtkompatibilitet till någonting annat. Till exempel server 2008 då. Nu kommer vi ju bara ha den här, så vi skiter i det. Vi väljer också att den ska vara en DNS-server. Det behöver man ha i en sån här miljö. Och sen så väljer vi ett lösenord som vi kommer ihåg. Nästa är att vi får en varning för att vi inte kan skapa en DNS-delegation, och det beror på att vi inte har någon DNS-server. Klicka bara förbi detta så kommer installationen skapa en DNS-server åt oss, så att vi inte behöver bry oss om det. Nästa val vi ska göra är ett NetBIOS-domännamn, och här får vi ett förslag som vi bara kan acceptera. Vad NetBIOS handlar om och vad det behöver vi inte diskutera just nu i den här kursen. Nästa val vi kommer in på, det är lite sökvägar till vart olika saker eller vart olika delar utav vår Active Directory-databas ska ligga. Just i detta fallet så kan vi acceptera defaultvärdena. Vanligtvis så är det best practice att man delar upp dem lite grann, men det kommer vi lära oss i en senare kurs. Skulle man dock vilja ändra, så trycker man på de små punkterna där bakom och browsar. Till sist får vi en översikt av vilka val vi har gjort, och här ser vi att en DNS-server-tjänst kommer att bli konfigurerad. Och vi ser även att den här datorn sen kommer att använda sig själv som DNS-server för att mappa upp IP-adresser till värdena på internet. Ni behöver inte riktigt bry er om vad det innebär nu. Första gången man installerar så får man lite varningar. Det är ingenting som ni bryr er om, utan Windows kommer hantera det åt er. Så tryck på install och fortsätt. Sen editerar jag förbi den. Datorn kommer starta om några gånger. Och nu ska vi titta, om vi tittar på local server i server manager, så kan vi se att datorn nu är medlem av en domän, d09joaka.local. För att hantera Active Directory nu då, så trycker vi på tools, och sen så har vi Active Directory users and computers. Det här är själva det gränssnittet där man administrerar användardatabasen, där man kan lägga till och ta bort användare och grupper, och även arrangera dem i så kallade organizational units, en sån som jag skapar nu. Nu skapar jag en organizational unit som heter mina användare, så kan jag sen lägga användare i den för att helt enkelt veta vart de är någonstans. Bara för test nu så skapar jag en användare, högerklickar, trycker New Send User. Jag döper min användare till Joakim Kjövrestad, och så ger jag den ett user logon name som blir Jocke. User logon name, det är det man använder sen för att logga in. Jag sätter även ett lösenord,
Och sen så ser ni lite självförklarande rutor här. Jag vill att lösenordet aldrig ska sluta gälla och jag vill definitivt inte att man ska behöva byta det när man loggar in. Nu har jag faktiskt en Active Directory-domän installerad och en användare i den. Så nu vill jag bara visa er hur man faktiskt, att jag nu kan ansluta datorer till den här domänen. Och sen så kan jag logga in på de datorerna som är anslutna. För att göra det så i Windows 10 så kan jag högerklicka på flaggan längst ner och trycka på system så kommer jag till den här rutan. För att kunna göra det så måste jag i och för sig se till så att jag har rätt IP-inställningar. I dagsläget så använder jag ju jag är inte ansluten till samma nätverk som min nya domänkontrollant, min Active Directory server ligger i. Framförallt är det så att för att klienterna ska kunna hitta Active Directory servern så måste de använda Active Directory servern som DNS-server. Så vi går in på IP-inställningarna för IPv4 och så klickar vi in IP-adressen till den lokala servern, Active Directory servern då, och så trycker vi som DNS-server och så trycker vi på OK. Ni kan öppna kommandoprompten cmd.exe och skriva ipconfig på servern ifall ni vill veta vilken IP-adress den har, så som jag gjorde. Sen när detta är klart så kan vi då högerklicka på flaggan på den klienten vi vill lägga till, välja system och så kommer vi till den här dialogen. Och som ni ser då i mitten så står det computer name och det står full computer name och workgroup, och där kan vi välja domäninställningar. Så där trycker vi change settings, kommer vi till den här rutan och så trycker vi på change. Nu ser ni att den har ett namn och den är med i en workgroup, men vi vill ju att den ska vara med i en domän istället. Så då kryssar vi i domän och väljer det domännamnet som vi valde, d09joaka.local. Och sen så behöver vi ange användaruppgifter för en administratör för domänen, och det är ju då administrator och det lösenordet som vi satte under installationen. När det är klart så får vi en ruta där det står att vi är välkomna till domänen. Sen så måste vi även starta om datorn för att de inställningarna då ska gälla. Och nu kan vi gå in i Active Directory Users and Computers på servern. Dit kommer vi via Tools och sen Active Directory Users and Computers. Sen kan vi under OUT eller mappen där då, Computers, se att Desktop ligger där. Så datorn har nu blivit ansluten till domänen. Och då kan vi logga in på den faktiska klientdatorn med hjälp av den användaren som vi skapade i Active Directory. Nu väljer jag att visa er det på servern för att jag har en lite knepig virtuell miljö. Så vi loggar ut på servern, väljer att logga in igen och som användarnamn då så skriver vi in Jocke. Och sen det lösenordet vi valde. För att specificera att vi ska logga in på domänen kan vi lägga till @d09joaka.local efter domännamnet. Och då ser ni sign in to och så domännamnet. Vill vi logga in lokalt så kan vi skriva .backslash och så en lokalt användarnamn då. Och då kommer vi logga in lokalt på datorn. Och då är det med de användarna vi skapade under installationen. Eller som vi på annat sätt via kontrollpanelen har lagt till lokalt på datorn. Nu när vi loggar in så får vi ett felmeddelande som säger att vi inte får logga in på den här servern. Och det beror på att vi får inte logga in med lokala användare eller med vanliga användare på servern. Men vi kan logga in med administrator och så ser ni sign in to är fortfarande d09joaka.local. Och det funkade, så då har vi installerat Active Directory. Vi har lagt till en användare i vårt Active Directory och sen så har vi lagt till en dator i domänen som vi kunde logga in med. Hoppas det här var givande. Ha det gott!